Det var i februari, en tid då allas tankar kretsade kring hjärtan och blommor. Vad händer? Kära Tom, du är en sötnos, undertecknat din hemliga beundrare. Och vad händer nu? Jag antar att två kan spela det spelet. Kära Jerry, du har vackra öron. Åh, du stora. Tro det eller ej, de gör så här varje år. Plötsligt, en knack på dörren och all romantik försvann. Jag tror jag uttalar mig för tidigt. Jag ber om ursäkt för att störta in så här, men jag behöver desperat er hjälp. Det var Matilda, från Matildas bageri, rätt över gatan. Förlåt att jag bär mig åt så här. Jag vet inte vad jag ska göra. Åh, nej tack du. Åh, så omtänksamt. Tackar. Tom ansträngde sig för att vinna kattdjurets hjärta. Faktum är att någon stal mitt hjärta. Är det här ett jobb för detektiver eller ett jobb för Cupido? Det var här det hände. Här är mitt bageri. Jag bakar tårtor, pajer, alla möjliga saker. Men tjuven tog inga av dem. Han stal den här. Min hjärtformade tårta. Den här specialtårtan var bakad åt den notoriska gangsten Gottigrisen Malone. Och inbakad fanns en enorm förlovningsring med diamant. Han bad mig baka den tårtan så han kan ge den till sin flickvän imorgon. Och nu är tårtan och ringen stulna. Och jag är orolig över vad han gör när han får veta det. Snälla, ni måste hjälpa mig. Åh, ni är så vänlig. Tack så mycket. Deckarna bestämde sig för att klä ut sig till bagare. De lovade Matilda att lösa fallet innan Gottigris Malone kom tillbaka till butiken. Hallå dumskallar, jag ska hämta min tårta. Men ni två verkar bekanta. Ni påminner mig om några deckare som sydde in mig en gång. Hej! Jag är här för att hämta tårtan. Ja, den är hjärtformade tårtan. Den är inte riktigt färdig än, men ingen fara. Du kan hämta den tidigt imorgon bitti. Då ska den vara färdig, för annars... Det var sent och katten och musen var inte närmare fallets lösning. Men de hade en plan, en fälla. Okej, jag ställde en exakt kopia av den ursprungliga tårtan i fönstret om tjuven återvände hit. Är ni här och fångar honom? Lycka till! Det där kan man verkligen kalla för en grundlig utredning. De räknade inte med det, men där var han. Skurken var Tuffy. En beryktad liten puttefnask. Rymling från ungdomsvårdsskolan och en tuff rackare. Okej, ni fick mig. Vem bryr sig? Jag hjälpte bara min bästa vän Winston. Den stackaren är helt ensam på alla hjärtans dag. Så jag tänkte hjälpa honom med en tårta. Har ni något att invända, eller? Vänta ett tag. Vem ska betala för allt det här? Och hur går det med den försvunna tårtan?